Jo, nu är det så här att vi gör en liten shakedown på snickarmatte och Linus Olssons bil. Och då tar vi in den bästa som är, har sprängt en och annan växellåda under sina dagar. Så att jag ska se att allt fungerar innan vi släpper löst dem på Grönbet imorgon på Gelleråsen. Det är trångare här. Jag vet inte vilken sida ratten är på, ja. Otroligt, det funkar. Skylla har gjort lådan och Tobba satt in. Så nu ska bilen tillbaka till verkstaden. Få en genomgång, lite oljebyten, lite byta av mobilolja. Och preppas inför de officiella testerna i helgen. Imorgon bär det iväg till Gelleråsen.